Sveriges första SPAC har hittat en investering. Hur gick tankarna för Bure där? Och hur går det för de övriga svenska investmentbolagen? Det ska vi prata om i dagens EFN Marknad. Välkomna! Och vi säger även välkomna till dagens gäster. Tre stycken är de idag. Vi börjar med Joakim Gunell, du är analytiker på den norska banken DNB. Stämmer. Sen har vi också Niklas Påsson, vd Öresund. Och Henrik Blomqvist, vd för Bure. Och idag så ska vi alltså prata investmentbolag, såklart. Joakim, du jobbar ju med att analysera de här bolagen. Hur går det för dem nu när börsen är lite svajig generellt? Ja, men vi har nog sett, om vi ska kraftigt förenkla, hur investmentbolag som aktier tenderar att gå lite bättre än börsen i bullmarknader när börsen går uppåt, och tenderar att kanske gå något sämre i när börsen går lite svagare, om vi ska lite generalisera. Men tittar vi över längre tid här, så har vi då en graf som någonstans då understryker det faktum att de här investmentbolagen som egentligen då har aktiva ägare i ryggen med incitament att maximera det långsiktiga värdeskapandet genom då bevisad långsiktighet. Att vi har den här väldigt etablerade governance-modellerna i Sverige med decentraliserat beslutsfattande såväl då i investmentbolagen som genom portföljerna som har då skapat stora värden såväl då strategiskt, operationellt, finansiellt och strukturellt. Och därtill då att många av de här investmentbolagen har ju då ofta då ganska starka balansräkningar för att man ska kunna vara med och supportera portföljbolagen och investera i dem. Vad vi ser här är då hur den här då, nordiska investmentbolagen, vi har 11 investmentbolag i Norden, det är ju 10 av de här svenska, i ljusgrönt. Och vi tittar då på årlig tillväxt i substansvärdet. Och så har vi i mörkgrönt då några internationella sektorkollegor, alltså investmentbolag från andra länder. Och vad vi kan dra slutsatser är ju att över tid, och då tittar vi i det här fallet då på den senaste 12-årscykeln för att fånga en börscykel. Men tittar vi än längre än så kan vi dra samma slutsatser, att de svenska och då nordiska investmentbolagen har egenskapsdrag för att då långsiktigt outperforma såväl då börsen som internationella kollegor. Så att tittar vi över tid har ju då man varit nästan mer än dubbelt så bra som de internationella investmentbolagen. Okej, vad beror det på då? Det beror på ett gäng faktorer. Vi kan gå vidare att en graf här. Ska jag grafa med dig? Lite kort sammanfatta. Vi har försökt ta fram ett ramverk för att någonstans då understryka vad består det här värdeskapandet av. Och vi har ju då tittat som andel av årlig substanstillväxt då. Vad som består av att man som aktiv ägare bedriver operationella förbättringar i sina underliggande portföljbolag. Vi har därutöver försökt bryta ut då vad har drivits av multipel expansion såväl i portföljbolagen som i att substansrabatt eller premie har rört sig. Bolagen har ju i vissa fall lite olika kapitalstrukturer och liknande. Och sen en väldigt viktig komponent då, utdelningar som en form av proxy på kassaflödesgenerering. Och vad vi någonstans vill betona är att en väldigt stor del, nästan två tredjedelar i det här fallet då, kommer från faktorer som man som aktiv ägare själv kan styra över. Det vill säga att operationellt förbättra sina underliggande portföljbolag och sedan då egentligen då generera attraktiva kassaflöden som man kan dela ut till sina aktieägare. Och det är via de här då egenskapsdragen som de svenska investmentbolagen faktiskt har sticker ut mot inte minst då börsen som snitt, men även då mot de internationella kollegorna. Niklas, Henrik, vad säger ni om vad Joakim säger? Ja, men jag tror att det ligger mycket som Joakim säger, att som investmentbolag är man aktiv och väldigt långsiktig, och genom att då ha ägarpåverkan antingen genom styrelse eller valberedning, och i det fall man inte har styrelserepresentation att vara aktiv ägare mot management och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt, och också stötta, som Joakim också sa, med starka balansräkningar om det behövs. Så att långsiktighet, aktiv och kapitalstark. Absolut. Jag tror att i vårt lilla fall, om vi tittar in mot Bure, så är det att vi behöver inte sälja som många andra. Och det tror jag, att kunna ha en väldigt lång horisont på sin investering kan göra att man orkar hänga kvar eller lyckas hänga kvar i de här framgångssagorna. Och det tror jag har varit väldigt avgörande för investmentbolagen i många fall. Tittar på en fond så måste man alltid portionera om hur mycket de ska växa exponerande i vissa håll och vissa bolag. Det där finns ju inte för oss som investmentbolag, utan vi har ett ganska öppet mandat på det sättet. Ja, just det. Och fonder har utflöden, vilket vi inte har. Utan, jag menar, både Bure och Öresund har ju varit ägare i 20 år i vissa bolag.
Det är ju sällan fonderna är det, för att det är flöden och det händer mycket på marknaden när man måste sälja av. Mm. Ja, Joakim, vad skulle du säga är fördelen med investmentbolag kontra till exempel fonder då? Jag tror att det finns väldigt bra fonder också som man definitivt kan äga. Men om man ska generalisera så investmentbolag tenderar då att ge en som investerar möjligheten att ta rygg på de här då aktiva ägarna som slipper då parera de här då fondutflöden och inflödena som vi diskuterade och kan då har bevisligen skapat stora värden över tid och gör så till en väldigt konkurrenskraftig förvaltningskostnad om vi ska diplomatiskt göra så. Man kan äga båda som helhet kan jag över tid äga föredra investmentbolag. Yes. Ska vi gå på din nästa graf? Absolut. Väldigt kortfattat så marknaden tenderar väldigt ofta att fokusera på det som kanske driver 15-20% av totalavkastningen i den här sektorn över tid. Det vill säga de här då substansrabatterna eller premierna. Över kortare tidsperioder kan de vara väldigt relevanta. Men över tid, som vi bevisade på grafen innan, så tenderar det att vara ganska sekundärt då för vilken totalavkastningsprofil du får av att äga till investmentbolag. Så substansrabatt eller premie kan vara intressant att prata om. Vi har sett då hur rabatten över tid har kommit ner. Vi hade 2021-2022 där vi hade i sektorn premier. Nu har det här då reverserats lite och kommit tillbaka till ett ungefär då i snittet med sitt femårshistorik, vilket någonstans underbygger det du pratade om tidigare då, Christian, att i lite tuffare aktiemarknader tenderar då investmentbolagen att kanske gå lite sämre än börsen. Just det. Och sen går vi på nästa graf. Och då finns det ju lite olika faktorer då till vad som brukar förklara de här substansrabatterna eller premierna. Vad vi tycker är, det finns två viktiga saker som om man ska lite sammanfatta vårt budskap. Det ena är då vilken kontinuitet och uthållighet har man i den här då överavkastningsprofilen av sitt substansvärde i förhållande till någon form av referensindex eller börsen som helhet. Och sen då därtill bedömda över- eller undervärden av onoterade portföljer. Och vad vi ser här då egentligen är att de, allt annat lika, så de investmentbolagen som kontinuerligt då har årligen överavkastat då, via sitt substansvärde har ju ofta då fått de relativt sett då högsta premievärderingarna. Just det. Ska vi ta och zooma in lite då på era respektive bolag? Låt oss börja med Bure då, som är aktuellt med en så kallad SPAC. Då. Special Purpose Acquisition står det för. Det är ett bolag som tar in kapital via en börsnotering, kanske man kan säga. Och sen då som har som syfte att köpa upp eller gå ihop eller gå samman med ett annat bolag. Ja. Korrekt sammanfattat. Ja, absolut. Och det tog ju er 2 år av letande, men nyligen så hittade ni ett bolag att investera i. Henrik, berätta. Ja, vi satte ihop den här SPACen för 2 år sedan lite drygt och har sedan dess aktivt letat efter intressanta bolag, investeringssituationer som vi kan då gå ihop med eller förvärva, som man säger. Det är totalt 3,5 miljarder kronor vi hade i den här SPACen och nu har vi då i onsdags förra veckan annonserat att vi avser att gå ihop med ett bolag som heter Yubico. Just det, cybersäkerhet sysslar de med. Mm. Precis, och det är ett superspännande bolag tycker vi såklart. Vi tycker att det tickar alla de boxar vi satt ihop när vi gjorde den här SPACen, alltså de investeringskriterierna. Det är nordiskt men internationellt inriktat bolag, tydlig marknadsnisch, växande, fantastiska entreprenörer. Alltså vi är väldigt väldigt glada över det här. Ja. Och Bure var ju redan en av de största ägarna i Yubico. Hur kommer det sig att ni landar i att investera i ett bolag som ni redan liksom har i portföljen, så att säga? Ja, vi hade en minoritetsandel i det här bolaget sedan 2017, det är väldigt riktigt. Men det är viktigt att förstå den här situationen, att det är egentligen 50% amerikanska delägare i bolaget, i Yubico, och dessutom 2 starka entreprenörer. Så det är med dem vi har förhandlat den här affären. Det är ingenting vi har bestämt själva att vi kan göra den här affären. Så att det är framförallt med entreprenörerna och sen även med amerikanerna. Vi kommer därtill öka vårt ägande i det här bolaget och även min kollega kommer föreslås att bli ordförande, Patrik. Så att, jag tycker vi kliver liksom fram i det här bolaget. Det är inte frågan om någon exit från vårt perspektiv. Joakim, både Bure och AMF står ju på både köpare- och säljarsidan i den här affären. Ser du någon intressekonflikt där att köpare och säljare i mångt och mycket till samma personer från samma företag? Nej, alltså inte i det här fallet. Jag själv bevakar även då teknikaktier faktiskt och hade tillfället eller möjligheten att åka över och träffa Yubicos nya management i San Francisco här för en dryg månad sedan. Och jag tycker att det finns inga så här egentligen då tydliga intressekonflikter som jag ser det här, och precis som Henrik är inne på handlar det mer om att Bure faktiskt då flyttar fram sina positioner i Yubico, och det handlar inte om att någonstans då realiserar och någonstans någon form av kortsiktig upplyft av substansvärdet, det är ju inte riktigt det som driver på den här, utan det finns en industriell logik bakom den här affären.
Mm. Och börsen kanske man kan säga är lite kall för tillväxtbolag just nu, och att notera då ett techbolag, hur klokt är det? Ja, jag vet inte hur klokt det är. Det kanske någon annan ska svara på, men för oss så är det här vi på något sätt har jobbat med sen 10-15 år tillbaka. Det här vi tycker är kul, det här vi tycker är spännande. Och produktägande bolag med fina bruttomarginaler som ska tas och förflyttas internationellt. Det är liksom, det är våran background, som vi säger. Och därför blir det här väldigt, väldigt naturligt för oss att kunna fortsätta engagera oss i. Mm. Niklas, har Öresund tittat någon gång på att börsnotera en SPAC? Ja, vi tittade när det var som hetast här för 2 år sedan, men av lite olika skäl så valde vi att inte göra det. Mm. Det var ett antal som var ute och vi tyckte att det fanns tillräckligt med möjligheter. Så vi avvaktade helt enkelt. Om vi tittar på Bure i övrigt då. Henrik, vill du berätta lite om kort om er affärsstrategi och era portföljbolag? Ja, vi har ju då 14 bolag brukar jag säga. Du sa att det var 12, men det är nog 14 ändå. Och vi har, som du ser, de är ganska genomgående. Det är ganska få sektorer. Det är tech då, vi har lite medtech och lite finansindustri. Men annars är det liksom, det är där vi är. Vi är 2 stycken bolag som står för lite drygt 60% av våra tillgångar. Kan anses vara lite udda, men det är också en del av den här konsekvensen av att vi är kvar i de bolagen som vi har ägt länge. Både Mycronic och Vitrolife har vi ägt i längre än 22 år, tror jag faktiskt idag. Mm. Och vi brukar ju säga så här att Bure är en investerare, absolut, men vi ser oss väldigt mycket som bolagsbyggare. Det är det vi tycker är spännande och det är det vi egentligen brinner för på kontoret. Så jag skulle säga att vi lägger någonstans mellan 75-80% av vår tid på våra bolag och hur vi ska hjälpa dem att bli superstars, så att säga. Blir de bra så kommer Bure också bli bra. Mm. Det är så konsekvensen blir. Ja. Joakim, vad säger du att ha en lite övervikt så där som de topp 2 här till exempel? Men det kommer nog tillbaka till det som Henrik var inne på tidigare, att man inte behöver sälja sina portföljvinnare så att säga, utan jag tror att den här substanstillväxten som vi såg då i den första grafen jag visade där då Bure föll ut väldigt bra över den senaste 12-årsperioden hade ju inte sett ut så ifall man hade varit tvungen att sälja i ett Vitrolife eller Mycronic för den delen. Mm. Vi har faktiskt sålt lite grann. 3 gånger under de här åren. Och det var väl de sämsta affärerna jag har gjort i alla fall. Det ska varit mycket bättre att behålla dem. Så att det är väl lite en lärdom kanske. För att få loss lite pengar. Ja, för att göra andra investeringar. Ja. Sen får man ju diskussion ibland att varför så stor centrering. Men det är ju för att det har gått så bra. Absolut. Så att det är ju förklaringen till att 60% är i 2 bolag i det här fallet. Och vi har ju också den i viss mån på bilen. Mm. Spontant så är det så att vi försöker få... Vi ser lite som snöbollar, har vi sagt. Man rullar en snöboll, blir större och större och större. Och de här har väl rullat lite före de andra bolagen, men de ska också rulla på och bli större och större. Det är liksom så fundamentet. Just det. Ska vi ta en kort titt på Bures aktiekurs också? Vad säger du om positionen och strategin här framåt? Nej, vi hade ett jättejobbigt 22. Jag ska bolagsstämma nästa vecka. Det kommer inte bli någon rolig historia att dra den historien. Men det var ett jobbigt år, men det har att göra med de här tillväxtbolagen. Och vi är väldigt tiltade mot tillväxt för att vi tycker det är spännande att utveckla bolag på det sättet. Sen tycker jag kanske att man inte ska kommentera sin kurs så mycket. Men ja, det var ett jobbigt 22. Men vi tycker att bolagen under 22 utvecklades väldigt väl, egentligen allihopa. Jag tror inte... Ja, genomgående så var det bättre 22 än 21 i alla fall. Joakim, ser du köpläge i Bure? Vi har ingen officiell rekommendation. Så att, jag skulle väl säga att jag tycker att nu har ju värderingen av substansen normaliserats, varpå de underliggande portföljbolagen alternativt lika har blivit billigare. Så att om vi ser det så kan vi absolut se det som ett köpläge. Diplomatiskt, måste jag säga. All right. Vi ska gå vidare nu och prata lite om Öresund, investmentbolaget där finansmannen Mats Kviberg med familj är största ägare. Niklas, vad har ni för investeringsstrategi, skulle du säga? Vi försöker ha en välkomponerad portfölj av bolag som är, tycker vi, attraktivt värderade, bra marknadspositioner, men som också levererar kassaflöden och utdelningar. Sen har vi... Här ser vi den också. Ja, vi har ganska brett spektra. Allt från konsument till finans till life science och lite tech också. Men vi är inte så nischade som Bure är. Och Bilia har ju varit en fantastisk resa för oss. Och där jobbar ju vi mycket med att försöka forma om det till ett servicebolag där vi har 2/3 av vinsten. Men där marknaden har varit lite skeptisk mot att det är mer elbil, mindre service och så vidare och förbränningsmotorer. Men det finns väldigt mycket att göra på servicemarknaden där i form av tilläggsförvärv och tillväxt. Just det.
Och sen har vi också bolag som vi är aktiva i och vill vara med och utveckla längre fram. Mm. Ovzon, mobila bredbandsbolaget, där har ni båda investerat. Ja, det stämmer. Vi såväl Öresund som Bure var med strax efter börsnoteringen 2018. Och vi har båda styrelserepresentation. Och det stämmer. Under året här så är planen att få upp vår egen raket. SpaceX hjälper oss med dem. Och kunna leverera då ännu mer kapacitet via ännu bättre prestanda eftersom den är skräddarsydd med våra terminaler. Så det blir ett väldigt spännande år här. Ja. Ska ni åka dit till uppskjutningen? Vi får se, men det finns pratade just om risk om det. Ja. Jag tror att det alla vill åka dit. Det är så. Ja, det är spännande. Joakim, vad säger du? Vad tycker du om Öresund som investmentbolag? Jag tror att med den här portföljkompositionen så känns det som en portfölj som passar kanske än bättre liksom relativt sett i den här räntemiljön vi har nu. Där liksom nu när kapital faktiskt kostar pengar och liknande. Så att det, i grunden så är det väl, även om det finns en del tech-inslag i portföljen, så är det ju ganska värdeorienterat. Och därtill så har du en ganska attraktiv direktavkastning i Öresund-aktien också. Så att jag skulle väl säga att om man får fortsätta på den här diplomatin så finns det väl liksom någonting för båda. Om man då vill få den här lite mer rena tillväxtexponeringen så kanske då Bure och om man är lite mer värdeorienterad i det här fallet då Öresund. Och under första kvartalet så har Öresund köpt aktier i Handelsbanken, Tele2, Stenhus Fastigheter, samtidigt som ni sålde aktier i Nordnet och även i finska Musti Group. Mm. Hur tänker ni kring er positionering just nu? Ja, men vi tänkte mer att vi har större beredskap för transaktioner just nu. Vi har en kassa på 600 miljoner ungefär. Och sen har vi också viktat på i lite mer storbolag för att kunna, om vi vill, kunna ha ännu mer torrt krut. Men vi har viktat lite mer åt bank för att vi tycker att det är extremt lågt värderat, bra direktavkastning. Och sen har vi lite mer telekom med Tele2 där. Bahnhof och Ovzon är också telekom. Men Tele2 och Bahnhof då, bolag som ger bra direktavkastning, tillväxt, stabila bolag i den här lite skakigare miljön. Mm. Så att vi har försökt ta ner risken lite grann och ha ökad beredskap för spännande nya affärer. Mm. Och förutom det du nämnde, då, vilka spännande nya affärer ni spejar efter just nu? Nej, men vi tittar, det är väl primärt på noterade bolag. Vi har ju också fyra bolag i portföljen som är onoterade. Men jag tror att i vart fall lönsamma bolag är ju det som är prioritet för oss. Sen är väl sannolikheten större att det blir kanske en noterad investering än onoterat. Mm. Ska vi ta en titt på Öresunds aktiekurs också? Joakim, vad säger du? Är det köpläge i det här investmentbolaget? Det är samma fråga. Vi har ju ingen officiell bevakning heller då på Öresund, så huruvida det är köpläge ska väl liksom, kanske då direkt avstå att kommentera. Men som vi ser här, allt annat lika, så just under den här perioden, vi hade en liknande graf här för Bure innan, så verkar ju Öresunds aktiekurs ha hållit upp sig förhållandevis då, om inte lika bra, till och med bättre. Så att i rådande liksom, räntemiljö och liknande så tycker jag att det finns en större anledning att titta på en aktie som Öresunds. Mm. Ja, vad intressant att du nämner räntemiljö. Jag vill höra er take på det. Vad tror ni om kommande eventuella räntehöjningar? Förmodligen då kanske. Kan vi börja med Henrik? Jag är ingen makroexpert på något sätt, men det är klart att det här inflationen har nog bitit sig fast lite högre än vad man önskar, och det kommer få effekt på räntan. Det finns många som tror att den ska ner efter halvårsskiftet. Det kanske är lite tidigt om man ska vara försiktig. Men nej, så att jag det är ett osäkert läge tycker jag på det sättet. Ja, men jag håller med Henrik. Det är svårt att veta vad som händer. Men på onsdag så kom ju Riksbanken med sitt besked. Och jag tror att det blir en räntehöjning igen. Och tyvärr så är ju vi svenskar ligger med mycket rörligt och räntekänsliga. Och det är en stor del av de fasta som förhandlas om. Så att jag tror att det här kommer att sätta sig hos hushållen med högre bolånekostnader. Vilket också gör att vi kommer att få en lägre tillväxt, eller negativ tillväxt i år. Så jag tror att det kommer att bli lite mörkare innan det blir bättre. Stort tack för att ni kom hit idag. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Och stort tack även till dig som har tittat på EFN Marknad. Gillar du programmet, ge oss gärna en tumme upp och följ vår YouTube-kanal. Vi ses igen nästa gång. Hej då.